Hej och varmt välkommen till Kaffeskog och sex, serien där vi pratar om sex ur en västerbottningsperspektiv. Linda heter jag och jag är en del av Nordic Sex Crafts. Som sagt, varmt välkommen hit den här septembermånaden. Och i och med att det nu har börjat bli höst så är det lite svårare att spela in ute i och med att det har börjat blåsa ganska mycket. Men det hinner ju inte oss från att prata om sex, eller hur? Så det vi ska göra idag är att vi ska prata om oralsextips. Det kan jag som att göra nu i det här avsnittet och i nästa. Det vi ska fokusera på just idag är sugtips. Vad gör du om du ska suga på en kuk? I och med de sensorregler som YouTube har så får jag inte ta in en riktig kuk och demonstrera och gestikulera vilt mot, eller ens något som riktigt liknar en riktig kuk. Så därför så har jag istället en svamp. Där själva tratten ska föreställa pungkulorna och så skaftet här och så har jag ollonet här uppe. Och till att börja med, så om du hittar en kuk som du har tillåtelse att suga på så ska du kanske börja med att fråga person som kuken sitter på vad den personen gillar. Om den tycker om att det ska vara ett högt tempo eller ett långsamt tempo, om det ska sugas hårt eller ganska löst. Men är det så att personen då skulle säga jag har inte varit med om det så många gånger, eller prov det fram. Ja, då kan det vara en idé att testa de här tipsen som jag nu ska ge. Som sagt, kuken sitter ju på en person och därför kan det ju vara en idé att inte börja just med kuken. Alltså gå inte rakt på målet direkt, utan testa det fram och sug och slick och nafsa lite på resten av kroppen. Kanske nacken eller bröstkorgen, revbena, handlederna, fötterna, knäna. Ja, det du hittar och det personen verkar gilla. Det du sen kan prova med om du har arbetat som in mot hela området här är att du kan prova andas på kuken, eller i det här fallet svampen. Och det jag menar då när du ska andas, det är inte att du ska bara dra en suck och tänka att nu är det klart. Utan det jag menar är att du alltid kan använda munnen för att bilda varm luft och andas. Så att du liksom så att du kuken får en slags varm känsla. Eller att du gör munnen och läpparna lite smalare så att du får en kall känsla, så att det blir mer som ett blås. Ni förstår kanske vad jag menar. När du då känner klar med att ha flåsat på hela kuken, ja då kan du gå vidare och gå upp till skaftet. På skaftet så kan personen ha en förhud. Om personen har det, då kan du låta den ligga kvar. Ibland kan personen tycka att det känns lite intensivt om man drar bak det och börjar direkt. Men det är som sagt inte alla som har förhud, så att du får se hur det ligger till för person som du ska suga. Vid förhud alltså så kan du låta den ligga kvar. Du kan även arbeta det upp och slicka upp, så att om förhuden går upp ovanför ollonet så kan du som suga lite på den eller slicka på ollonet genom förhuden. Så om förhuden går upp hit lite grann och så blir det bara en liten glipa här, då kan du bara slicka lite på den. Men när du då ska stimulera skaftet, så oavsett om du har en förhud eller inte så kan du göra ungefär samma rörelser. Du kan ta skaftet in i munnen och så sen, beroende på hur långt ner du kan ta den i halsen, så kan du arbeta dig upp och ner med huvudet bara som rakt upp och ner. Eller i små cirklar, att du som kanske skakar lite försiktigt på huvudet. Eller ja, kanske inte skaka, men vicka lite på huvudet när du går upp och ner. Om du vill ha ta ett större tag om kuken när det finns plats, då kan du även använda en hand längst ner vid roten och hjälpa till så att den också roterar lite grann. Går du upp från skaftet så har du ollonet. Och ollonet, om du drar bak förhuden lite grann, så kan du antingen slicka runt ollonet i små cirklar, eller som dra bak, ta tag med munnen upp och så dra bak så att det blir som ett ploppljud, som ett ljud. Det kanske inte kommer låta riktigt så mycket plopp, men tanken är i alla fall att det ska låta plopp. Sen kan du även tänka att den är som en glass, så att du med bred tunga slickar runt hela. Eller en kombo av alla tre. Så cirklar, plopp och en glass. Nedanför ollonet så har du strängen. Strängen, det är lite samma där, att du kan göra små cirklar eller slicka upp och ner med en bred eller en smal tunga. Och det är lite skillnad på att slicka någon med en bred och en smal tunga.
Antingen att du använder bara spetsen och då blir tungan ganska hård. Eller att du gör den ganska bred och då kan tungan bli lite mjukare. Ja, ni kanske förstår vad jag menar. Skillnaden där är att stimulansen blir antingen väldigt hård eller väldigt mjuk. Och det kan variera från person till person vad de tycker om. Så där är ju som sagt, och som det alltid är egentligen, bäst att fråga vad person känner. Det är svårt att prata om avsugningar utan att prata om djupstrupning eller deep throating som det kallas på engelska. Deep throating är när man tar hela skaftet och för det som ner mot i halsen. Det här är något som vissa tycker är jätteskönt och jätteroligt att göra. Det som kan vara lite kruxigt är att kuken ibland måste ner förbi Det som kan vara lite kruxigt ibland är att kuken gick fara förbi kräkreflexen som sitter här bak i halsen. För att underlätta det så kan du räta ut strupen så gott det går. Så att när du tar kuken i munnen så behöver det inte förbi, alltså passera som en böj ner här, utan att du har rätat upp halsen så gott det går så det är som så rakt som möjligt. Men det är något som man kan träna på och man kan försöka andas igenom. Men det är ju så att vissa kanske inte, för vissa funkar det inte och för vissa så är kräkreflexen för obehaglig. Så att det är gitt man som känner själv, och så är det ju noga att man kommunicerar mellan varandra så att det inte blir något tokigt. Det som kan vara mindre bra att göra om du ska suga på någons kuk är att du bits, att du använder tänderna. Och nu menar jag inte ett litet nafsande som du och personen har kommit överens om innan, utan jag menar ett bett. För det kan göra på riktigt väldigt ont, och jag tänker att det är ganska logiskt att man inte gör det. För vi vill ju inte göra illa varandra. Däremot om du har tänkt att du ska nafsa lite grann, bara så här lite sexigt kanske, då är det ändå bra att du har kommunicerat det på något vis innan, så att inte personen tänker att åh jävlar, nu blir jag bitter. Men i själva verket så hade du bara tänkt, lek lite. Och då kan stämningen redan vara sabbad, för då har personen fått, kanske hunnit bli lite rädd, och då är det lite som, det kanske är svårt att slappa åt det. Nästa grej som kanske du inte ska göra är att du ska inte hetssug. Du ska inte tänka att du ska suga för kung och fosterland och fjolårets potatis, utan tänk hellre att du ska suga i en lagom takt. Du är inte någon dammsugare, tänk på det. Mitt sista tips är att ju långsammare ju bättre. Har ju inget bråttom, då är det väl ingen sak i världen att hålla på och suga länge. Ju långsammare det är, desto mer så kommer personen hinna känna. Och det kan vara så att om personen hinner känna efter mer, då blir det mycket mer intensivt. Det var allt för mig och svampen den här gången. Jag hoppas att jag tyckte att det här har varit roligt och lite informativt. Om jag tyckte det så följ oss gärna här på YouTube och på Instagram genom att trycka på prenumerationsknappen och gärna notifikationsknappen så att jag får så jag var notifierad när vi har lagt ut något nytt. Och gilla gärna videon eller lämna en kommentar. Kanske dels lämna vad det här är för typ av svamp eller ditt egna bästa sugtips. Jag hoppas också att ni har haft kul den här veckan och nu idag när det är sista dagen på Solo 6 utmaningsveckan. Och jag förhoppningsvis har ju lärt er något om er själv, eller så har jag i alla fall haft en härlig stund. Tills vi ses nästa gång. Ha det! Utan det jag får ha istället är den här svampen.